Under uppkörningen så kan du bli ombedd att göra hela eller delar av en säkerhetskontroll. Vi går igenom invändig och utvändig kontroll steg för steg. Sätt dig i bilen och slå på tändningen. För att aktivera halvljuset trycker du på mode-knappen till vänster om ratten. Helljus. För att aktivera helljuset trycker du ljusreglaget vänster om ratten framåt. En blå symbol ska lysa på instrumentpanelen när helljuset är på. Parkeringsljus. Tryck på mode tills du endast ser parkeringsljusläget. Gå ut och kontrollera att parkeringsljuset lyser. Tryck på mode tills du hamnar på autoläget. Då tänds varselljuset. Tryck på mode tills du ser halvljus och parkeringsljusläge. Gå ut och kontrollera att baklyktorna lyser. Be instruktören att trycka ner bromspedalen medan du kontrollerar att bromsljusen lyser. Lägg i backväxeln och kontrollera att backljusen lyser. Tryck på symbolen för dimmbakljus och kontrollera att dimmbaksljuset lyser. Flytta spaken nedåt för att aktivera vänster blinkers eller uppåt för att aktivera höger blinkers. Tryck på varningsblinkersknappen och kontrollera att båda sidorna blinkar. Kontrollera att registreringsskylten är synlig och att skyltlyktorna fungerar. Det är viktigt att båda två lyser. Alla dina lysen måste vara hela och fungera, annars kan man få böter. Däck. Du kontrollerar däckens mönsterdjup och lufttryck. Mönsterdjupet ska vara minst 3 mm för vinterdäck och 1,6 mm för sommardäck. Godkända vinterdäck är märkta med M+S tillsammans med en snöflinga och alptopp. Lufttryck. Lufttrycket kontrollerar du enklast genom att se till att däcken ser jämna ut. Motorhuven. Dra i spaken som sitter nära golvet vid förardörren. Gå sedan till framsidan av bilen. Lyft upp motorhuven. Leta efter kylarvätska. Den har en symbol med en termometer i vatten. På behållaren hittar du min och max markeringar som är märkta med streckad och heldragen linje. Motorolja. Leta efter ett lock med en gul oljelampa tillsammans med en oljesticka. Dra ut stickan och torka av den. Sätt tillbaka och dra ut igen för att kontrollera nivån på stickan mellan två markeringar, min och max. Bromsvätska. Leta efter behållaren med en symbol av en bromssymbol. Kontrollera att nivån ligger mellan min och maxmarkeringarna på behållaren. Spolarvätska. Leta efter en behållare med en symbol av en vindruta med vattenstrålar. Om nivån är låg, fyll på med spolarvätska. Batteri. Kontrollera att batteriets anslutningar är rena. Se till att det inte finns några synliga rostskador eller smuts. Titta också efter eventuella lösa eller skadade kablar. Säkringsbox. Öppna säkringsboxen och kontrollera att alla säkringar är hela. En trasig säkring har en avbruten tråd inuti och behöver bytas ut. Detta var alla delar under motorhuven som du behöver känna till under en säkerhetskontroll. Invändig. Börja med att sätta dig i förarsätet. Dra ut säkerhetsbältet och fäst det i låset. Kontrollera att bältet sitter tätt mot kroppen och inte är vridet eller löst. För att kontrollera att bilstolen är i rätt höjd och avstånd, börja med att justera höjden genom att använda reglaget på sidan av stolen. Justera längden genom att dra i spaken under stolen. En bra riktlinje är att du ska kunna ha en knytnäve mellan taket och huvudet. Du ska kunna nå pedalerna med lätt böjda knän utan att behöva sträcka dig. Ställ in ratten så att den är i rätt höjd och avstånd. Tryck på biltutan för att se att den fungerar. Ställ in speglarna. Justera sidospeglar så att du precis kan se bilens egna dörrhandtag i spegelns inre kant.
För backspegeln vill du centrera bakrutan för att kunna se så mycket som möjligt i den. Lyft upp spaken vid ratten för att aktivera vindrutetorkarna på framrutan. Kontrollera spolarvätskan genom att dra spaken mot dig för att kunna spruta vätska på framrutan. Dra spaken bakåt för att spruta vätska på bakrutan. Rikta luften mot framrutan och sätt fläkten på max. Defroster. Max värmer upp framrutan medan rear värmer upp bakrutan. Detta gör man för att motverka is och imma när det är vinter. Styr och bromsservo. Med motorn avstängd med tändningen på, vrid ratten åt ena sidan för att känna motståndet. Pumpa foten på bromspedalen 5 gånger tills den känns hård och motståndet ökar. Håll ner bromspedalen och starta bilen medan du fortsätter att trycka på pedalen. Pedalen ska sjunka något när motorn startar, vilket indikerar att bromsservo fungerar korrekt. Styrningen ska nu vara mycket lättare och smidigare, vilket visar att styrservo fungerar korrekt. Parkeringsbroms. Dra upp parkeringsbromsen helt. Lägg i ettans växel eller drive för automatväxlade. Försök köra långsamt framåt. Bilen ska inte röra sig om parkeringsbromsen är aktiverad. Släpp sedan parkeringsbromsen och kör långsamt framåt. Om bilen rullar utan motstånd fungerar parkeringsbromsen korrekt. Testa färdbromsen genom att köra sakta framåt och bromsa bestämt. Detta var säkerhetskontrollen för B-körkort. Se gärna videon flera gånger för att lära dig varje steg så att du kan säkerhetskontrollen på uppkörningen. Lycka till!